Ja, nu är det dags att göra ett bord. Och vi tittar lite på bilden här, tar en rendering på den. Vi ser två bord. Vi ska göra det som liknar det högra. Jag vet inte om ni ser skillnaden på det vänstra och det högra bordet. Det högra bordet har en liten kant liksom runt alla kantlinjer. Det vänstra bordet här är mera som ett 3D-bord, som är mera jättekantigt sådär. Ja, vi kommer gå in närmare på det strax. Vi kan zooma in bara lite grann så här och så ser ni skillnaden på de två borden. Klara, skarpa kanter på det vänstra bordet, och högra bordet har en liten sån här liten mjuk kantlinje. Den ska vi skapa. Så, vi tar bort de här borden, delitar. Så, och så ska vi skapa då ett bord i... Vi skapar en bordsskiva först och främst. Vi gör den i toppvyn. Och istället för att välja standard primitives box så väljer jag extended primitives och tar chamfer box där. Det är den som skapar de här mjukare kanterna. Jag skapar en toppvyn, men innan jag börjar skapa en toppvyn så slår jag på snap-funktionen. Jag vill snappa, jag vill rita mot de här kanterna på gridet, på rutnätet. Vi snappar mot dem. Så slå på den här 3D-snap. Snap-toggle. Klicka på den. Nu är den på. Jag högerklickar på den. Högerklickar på den ikonen. Då ser jag att grid points är aktiv här. Man kan snappa mot allt möjligt här. Men vi tar grid points. Så vi stänger bara den. Så. Nu ritar jag ut där. Och då ser jag att jag håller mig. Jag ritar mot de här kantlinjerna. Eller gridlinjerna. Släpp. Jag håller ner musen nu. Och så släpper jag. Nu när jag släppt så får jag musen uppåt lite grann. Så, och i perspektivvyn så ser jag att jag har fått en tjocklek på bordsskivan. Jag klickar nu igen. Okej, okay. Nu kan jag föra musen vidare åt sidan lite grann. Och då ser det ut så här, om jag tittar i perspektivvyn till exempel, då får jag en väldigt mjukhet. Eller så här så får jag väldigt skarpa kanter. Det spelar ingen roll, det här kommer vi ändra efteråt vilken vi väljer. Och jag väljer nu bara att klicka en tillgång bara så. Klick, för då har jag skapat en chamferbox, en färg chamferbox. Nu går jag ur chamferboxläget genom att bara högerklicka någonstans i vyn. Tjuff. Okej, nu zoomar jag in lite på den här i perspektivvyn. Jag går in till modify-knappen här. Klick. Och där har jag då längd 100, bredd 170. Det är inte så viktigt i nuläget. Höjden 10. Jag kan minska den lite grann så det inte får så himla tjock skiva. Fillet som står här, det är 0. Men om jag ökar den, då får jag just den här lilla mjuka kanten. Bara en liten aning så där. Behövs inte så mycket. Okej. Okay. Nu har jag fått skivan på plats. Nu ska jag skapa ett ben, bordsben. Gå till Create-knappen och tar chamferbox där också. Jag ritar ut chamferbox i toppvyn också, gör jag för min del. Och jag har snappen påslagen fortfarande. Det betyder att jag kommer att snappa mot hörnet här. Jag håller ner musen och drar. Så. Och nu är jag toppvyn alltså. När jag släpper musen så drar jag den lite neråt. Och i till exempel leftvyn eller perspektivvyn så ser jag att benets längd växer neråt. Och när jag är nöjd där så klickar jag med längden. Så. Och nu är samma sak igen. Vill jag ha den här mjukheten eller inte. Så det spelar ingen roll för jag kommer ändra det efteråt. Och jag bara klickar en gång till. Klick. Nu har jag gjort en chamferbox. Ett ben. Och nu går jag ut ur chamferboxläget. Högerklickar i en vy. Höger. Så. Okej. Okay. Gå in till modify-knappen. Zoomar in lite grann. Så. Och då har jag där fyllet igen. Och jag ökar den lite grann. Så jag får en liten fyllet på den. Så. Att benet ligger så här fult mot kanten nu, det ändrar vi efteråt. Det kommer att ordna sig. Okej, nu ska jag göra en kopia av det här benet. Och lägga det här uppe i högra hörnet här uppe. Att göra en kopia av någonting, det kan man göra på flera sätt. Ett sätt är att trycka ner, jag har benet valt och trycka ner Ctrl och V. Tjuff. Och då får jag upp ett litet fönster och där står det, kan jag välja Copy Instance Reference. Jag går inte in på det nu. Jag väljer Copy helt enkelt och tar OK.
Det ser inte ut som det har hänt någonting här i Wien, men det har jag gjort, för att om jag drar i y-axeln, ja, jag gör så här, återgår där, jag slår av snap nu där uppe och drar i y-axeln, så ser jag att då har jag en kopia av benet. Okej. Okay. Jag zoomar in lite i den här vyn. Jag har en till toppvy här. Man kan ha flera vyer från samma håll. Okej. Okay. Det jag vill göra är att jag flyttar det här, eller det här benet till den kanten här uppe. Jag behöver inte flytta i x-led, för den ligger helt rätt där. Men i y-led så måste jag flytta den exakt dit. Men istället för att hålla på och måtta med ögat så här, så använder jag ett verktyg som heter Align. Och jag har benet valt. Det som ska flytta sig har jag valt. Och sen väljer jag Align-verktyget. Där ligger det. Klicka på den. Sen klickar jag på själva skivan som benet ska flyttas till. Vars kanten ska flyttas till. Någonstans på benets kant. Det spelar ingen roll var. Bara klicka någonstans. Inte här i mitten, utan på kanten, så ni ser att ikonen, min musikon förändras där. Så, klicka bara någonstans där. Och då har jag sett, ser jag nu att mitt, i den här toppvyn ser jag att benet har flyttat sig jättekonstigt åt vänster och så. Det ska vi justera. Vi ska ju flytta den upp till det här hörnet. Och då tittar vi lite noggrannare här. Då, vilken axel är jag intresserad av att flytta? Den var här från början och den ska flyttas dit upp. Det är alltså y-axeln som jag är intresserad av. Så jag bockar i här i det här fönstret, bockar i y, bockar av x, har ingen annan axel vald utan bara y. Och sen current object och target object, här bockar jag i till exempel maximum. Och då ser jag, det här med align-verktyget kommer gå igenom i en annan video. Så jag tar bara det lite snabbt nu. Jag tar maximum där. Target object är bordsskivan. Current object, det är mitt ben som jag håller på att flytta. Och det har lagt sig lite utanför bordsskivan. Så jag klickar i maximum där istället. Och då har den hoppat rätt. Så klickar jag på OK. Zoomar ut lite där. Så. Okej. Nu ska jag flytta de här två benen. Ska jag flytta till den här sidan. Eller flytta, ska jag göra kopior som jag flyttar till den här sidan. Och då väljer jag båda benen först. Jag håller ner kontrolltangenten. Och klickar på det andra benet. Då har jag båda benen valda. Och sen kan jag då antingen köra det här Ctrl-V som jag gjorde nyss för en kopia på de här benen. Eller så kan jag hålla ner Shift-tangenten. Shift-tangenten alltså, och dra i någon av de här pilarna som ligger här. Och jag drar i X-pilen. Shift-tangenten nedtryckt och drar i X-pilen. Så, och då har jag fått två kopior. Och väljer bara OK. Och nu vet jag att de här ligger rätt i höjled, i y-led här. Men i x så behöver jag flytta dem hit. Och så vill jag inte måtta med ögat, utan jag vill vara lite mer noggrann. Så då väljer jag align-verktyget. Och nu har jag benen valda som jag ska ha. Och sen klickar jag då på kanten på bordsskivan någonstans. Det spelar ingen roll var någonstans. Klick. Och då får jag upp det här fönstret igen. Nu är det inte y som jag är intresserad av, utan det var alltså det här i sidled. Det är x kan jag se där. Så jag bockar av y och klickar i x. Och då har den försvunnit någonstans. Och då ska vi se. Bordsskivan här, target object, jag klickar på minimum där, ja titta där dyker de upp, trevligt. Och current object, klickar jag också på minimum och då har de lagt sig rätt. De här får man ju trixa sig fram och pröva sig fram lite grann. Nu klickar jag på OK, så. Nu ligger de rätt, alla bordsben i alla fall. Så. Det jag skulle vilja göra nu är att jag har gjort ganska tjocka ben. Jag skulle vilja smala av dem lite grann. Så jag markerar ett ben där. Längd och bredd. Jag har skrivit 7 där på både längd och bredd. Och det gör jag på alla ben som jag har gjort, skapat där. Vänta, 7. Ooh.
Så det blir lite mer design över det hela, inte helt jättefult. Så. Nu har jag gjort det på alla. Sen tänker jag att jag vill smala av benen lite grann neråt. Markera ett ben som lite smalare neråt. Det blir lite mer design av dem, på dem. Och då väljer jag ett ben och sen väljer jag modify-listan. Och väljer... taper väljer jag. Dash taper. Och... i amount här så drar jag lite uppåt. Och då ser jag att det smalnar av lite grann. Så får jag använda ögat. Se hur mycket jag vill ha. Den här tapen. Om jag har fått en inställning på den som jag vill använda på de andra benen. Då gör jag så här att jag högerklickar på taper här uppe. Högerklickar och tar copy. Och sen klickar på nästa ben. Och högerklickar på chamfer box. Tar paste. Då får jag samma inställningar exakt direkt. Så jag behöver inte skriva in dem. På de andra benen. Så. Sådär. Okej. Nu är materialet kvar på, på bordet. Jag gör så här att jag markerar hela bordet. Och så gör jag en grupp av det här. Jag går till group här uppe. Group. Och så döper jag det till table. Så. Det betyder att när jag avmarkerar nu ska jag bara klicka någonstans på den. Så blir allt markerat. Nu ska jag skapa ett material som sagt. Jag öppnar materialeditorn här uppe. Material. Ja, vi kan göra på många sätt. Vi tar standard här. Dubbelklickar på standard. Zoomar in lite här. Jag tar bordet är ju valt. Så högerklickar. Tar assign material to selection. Då får jag alltså samma material på alla delar av bordet. På bordsben och bordsskiva också. Jag dubbelklickar på material 26 standard så får jag upp inställningar på höger sida. Diffuse, jag klickar här på none och väljer bitmap. Och jag har då letat upp en stillbild som jag vill använda här. Den heter wood bla bla bla. Jag dubbelklickar på wood bla bla bla. Jag tar upp den då. Okej. Okay. Om jag vill förhandsgranska den i vyn här så klickar jag på den här knappen. Det här har ni, vet ni redan. Så flyttar åt sidan. Och sen så rotera lite i vyn här. Så ser vi att då har jag fått det materialet på alla delar av bordet. Och så där ser det ut. Okej. Hoppas det funkar för er också. Ciao.